Här är utgångsläget. Vrider knäna, släpper upp ena foten, samma åt andra hållet. Yes. Och vi drar igång första setet. Varsågoda. Här har vi vår hip switch. 10 sekunder till. Bättre att tempot är långsamt i början. Så vi hinner lära oss tekniken. Här är mycket koordination. Där är vilan.